Förvirrande, framförallt när man ser en annan person stå bakom. Tänker man, vem fan kör då? Kent Torving körde i alla fall allra bäst. Mannen ingen kom ifrån. Och tack för att det blev en klass. Det tyckte vi var roligt. Det hade aldrig gått på en stor tävling, men på en liten tävling så kan man fixa och dona. Så tack, Stock Superstock.